Vi väntar just nu bara på föredragshållaren. Där är ni. Ja! Välkomna allihop. Jag har sett så många som kommer. Det är lite konstig rumsfördelning. Men det finns 100 platser över i IBM-rummet här. Presentera först, Marcus. Kommer presentera själv också. Bara presentera dagen här och hur kommer det lösa. Så vi börjar på en ganska hög nivå. Marcus kommer att prata om roadmappen för BizTalk och App Fabric och framåt. Sen kommer jag köra nästa session. Kommer också ligga kanske en 300 nivå eller någonting sådär. Och sen kommer Johan in därefter. Och sen så har vi Paolo Salvatori. Paolo, stand up. Yeah. We are honored to have you here. Wow. Och därifrån så dyker vi ner i avgrunden av teknologi. Men lämnar över till Marcus. Tack så mycket. Ja, tackar så mycket. Och jag får understryka det också. Jätteroligt att se så många av er här. Marcus Goldberg heter jag. Jobbar som produktchef på Microsoft. Ansvarar för Microsoft Application Platform, integration och nu även vår molnplattform Azure. Så idag så ska vi prata integration och Microsoft. Men innan vi gör det så ska jag ställa en fråga till er i publiken. Vad är det här? Två bilder. Bilden till vänster. Väldigt stor hund. Världens största hund enligt Guinness Book of Records. Den här bilden, kanske ni har sett någonstans i någon presentation. Jag såg den här först på en presentation i början av 2000-talet. Intel visar den här. Visar att så här kommer en hemdator se ut 2004 enligt Popular Mechanics från 1954. Vad? De här två. Vad har de här gemensamt? Okej, okay. Vill ni ha en ledtråd? Ja. Han är på det, du är närmare rätt. En ytterligare ledtråd. Det finns en svensk variant av den. Den heter Rottan i pizzan. Någon som har hört talas om den? Ja, det är Skröna. Skröna, en vandringssägen. Eller en så kallad, på engelska så kallas det för Urban Legends. Om ni går in på en sökmotor ni gillar så knackar ni in BizTalk is dead. Så kommer ni hitta väldigt många träffar. Ni kommer hitta ända från bak till 2004 där det här började. Sen finns det från 2007, 2011 och framåt. Men bara att bekräfta, BizTalk är inte död, så att det är också en skröna. Bara så vi har satt den liksom som en i den här roadmap-diskussionen. Så, sen är det så här, en sån här presentation av ett stort amerikanskt bolag måste innehålla någon sorts sån här analytiker. Ja, det ska man ha med. Jag har valt ut en svensk Radar Group. Det är väldigt svårt för er att se det bak, förstår jag. Men det den här visar, det man gått ut och frågat ett antal hundra svenska storföretag, vilken vem vill man gå med för integration? Så är det ett gäng där borta, de stora, de ska inte göra någonting och de här vet inte. Men av de som vet så är den överväldigande majoriteten har valt Microsoft. Här är 22% av de här. Så det är mer än alla de andra tillsammans, vilket vi känner oss otroligt hedrade av. Och lite grann bevisar också att ni att det är ett stort intresse för det här. Så hur många av er jobbar med integration, upp med hand? Ja, det är bra. Det är bra. För ni har ett framtidsjobb. Ni kommer ha ett jobb även imorgon. Integration är svårt. Och vi hade ett möte för 2 veckor sedan med ett antal svenska CIO:er om våra molntjänster. Och innan mötet så fick de skicka frågor. Så här, vad är viktigt för er? Den frågan som stod högst upp på dagordningen var: hur integrerar vi de här molntjänsterna med det vi har idag? Så att ni har valt rätt. Det här kommer vara bra även i framtiden. Så, om vi går och tittar lite på historiken. BizTalk har funnits i 11 år. Och idag så är vi uppe på 2000, eller över 12 000 kunder globalt. Så att det här är idag världens största integrationsplattform. Om ni skulle prata med mina kollegor i branschen skulle de säga att den var störst. Men då väter de revenue, hur mycket pengar man tjänar. Så det säger mer om hur dyrt det är än hur mycket man har implementerat. Och hittar vi i Sverige så är det jättekul, för vi har, jag vet ju, många kunder här. Vi har storföretag som Handelsbanken, vi har H&M, vi har här i Göteborg, Göteborgs stad, jag vet, vi har Vattenfall. Väldigt många företag har byggt under en lång tid på BizTalk, och man är intresserad av hur kommer det här se ut i framtiden. Så med det så tänkte jag bara egentligen, om man tittar på BizTalk, hur det ser ut idag
och i framtiden. Hur många känner till Bistalk idag? Upp med en hand. Ja, det är en... jag misstänkte nästan. Jag tror ni kan mer om Bistalk än vad jag gör. Så att som tur var så har jag med mig de här riktigt tunga experterna som kommer gå ner på djupet sen. Men det är några som inte... Det här är inte för er som redan kan, utan det här är för er som kanske har hört det för första gången. Bistalk består av tre delar. Den första delen är meddelandehanteringen. Man vill skicka meddelanden mellan olika system. Och det här har vi gjort sedan Bistalk 2000. Det är den stora grejen. Det är en integrationshubb som tar bort den här integrationsspagettin. Den andra delen är processmotorn. Man hanterar processen. Och sen så har vi den tredje delen som är allt annat. Och här finns det ett gäng olika funktioner. Vi har ett gäng adaptrar där man kan koppla upp sig mot Oracle, mot IBM, mot SAP. Det finns funktioner för att hantera RFID. Vi har för partner trade management. Det finns business rules engine där man kan sätta affärsregler. Vi har en enterprise service bus. Man kan bygga service bus med SOA-arkitektur, ett antal sådana grejer. Och sen så har vi då EDI-adaptrar. Sen har vi BAM då, Business Activity Monitoring. Man övervakar en process och man kan titta hur den här går, om någonting händer, hur det ändrar sig. Också väldigt spännande. Och så ett gäng specifika branschacceleratorer då. Swift är ju ett exempel på en finanslösning då. Det är de tre delarna. Det syns inte så bra här borta. Nej, egentligen så, det är inte så mycket. Men det ser som att det är ett gäng små delar. Jag är... ja. Nej, men jag är... små grejer. Om du kommer ihåg de tre stora delarna, egentligen så här, det är det här vill visa, det är tre delar. Meddelandehanteringen, processmotorn och de andra funktionerna runt omkring. Så här ser det ut idag och det här löser till stor del de problem man har med integration idag. Men det vi kommer till nu, det är att utveckla hur ska vi ta det här vidare? Vad är nästa stora bet som Microsoft har? Går vi över till engelska på sliden. En internationell slide. Så det finns ett antal områden där vi har fått förfrågningar från våra kunder. Man säger så här, Microsoft, vill vi att ni ska investera framöver. En sak är ju när det gäller workflow. Så har vi en annan workflow i Bistalk än det som är standard för resten av Microsoft, alltså Windows Workflow. Så vi behöver harmonisera Bistalk med Windows Workflow. Det är en fråga. Man vill ha samma verktyg cross-plattformen. En annan är low latency. Och det här är en sån här fråga som har kommit upp under många år. Det Bistalk gör, man tar ett meddelande, man hanterar det, skickar vidare. Man håller verkligen koll på att det här meddelandet kommer från A till B. Vi har exempel på banker och telekombolag som hanterar extremt stora volymer, miljoner meddelanden. Men ska man ha riktigt, riktigt, riktigt hög prestanda och köra, ja, då är inte Bistalk lösningen. Så det är en fråga. Så här, det här måste vi adressera. Och det kan man inte göra med nuvarande arkitektur i Bistalk, utan då är det någonting annat som ska till då. Azure, vår molnplattform, man vill ha en version av Bistalk som en tjänst, alltså lägga Bistalk i molnet. Service virtualization, alltså man vill kunna att Bistalk ska kunna skala ut. Om det är så att man behöver större kapacitet, så ska det här kunna skala ut. Man ska kunna göra det utan att för den skulle behöva göra en massa jobb med att konfigurera servrar och bygga. Det ska vara ganska enkelt. Och de två sista, både när det gäller Business Rules Engine och BAM, så är de här båda två är otroligt kompetenta verktyg. Kan vi räcka upp hand? De som jobbar med Business Rules Engine eller BAM räcker upp en hand. Ja, det här är, som ni vet, är det lätt att jobba med verktygen? Nej. Så att det här är verktygen för att hantera det här. Ja. Man måste vara extremt duktig för att göra det här. Så att ni som gör det, bara gratulera att ni kan göra det här. Så där har det också varit en förfrågan. Över tiden så vill man vill förenkla det här och göra det. Men så det här är de... I stort sett, det finns andra frågeställningar också, men det här är de stora områdena där vi tittar liksom framåt, att det här vill vi göra någonting. Så, och nu kommer den här kuben. Och tittar man på det, ett företag eller en organisation, vilket som helst, har ett antal applikationer för att stödja sin verksamhet. Och för att de här applikationerna ska funka, att man ska få hög tillgänglighet, att man ska kunna vara adaptiv, man ska kunna lägga dit nya applikationer, så behöver man ha en applikationsplattform.
Och den här applikationsplattformen, nu är det väldigt litet, så nu förstår jag om ni inte ser det här. Men de stora bitarna, infrastruktur i botten. Hos oss på Microsoft heter det här Windows Server. Här ligger det funktioner för säkerhet, virtualisering, nätverk, identitet. Databasen, där finns det också ett antal funktioner, alltså relationsdatabas. Vi har funktioner för data warehousing, vi har ett antal rapport- och analysdelar. Det här är SQL Server. Vi har det som heter Middle Tier. Här har vi då med integration. Här har vi BizTalk och sen så har vi applikationerna. På det så har vi Management. På Microsoft så är det System Center. Och sen så kan man accessa det här via en PC, en telefon eller en browser. Och det här har vi byggt för att funka i serverhallen. Ja, och det här har vi gjort under 10-15 år. Byggt upp den här väldigt väl integrerat. Vi har en bra story kring en integrerad plattform. Vi har en lite sämre story när det gäller att marknadsföra det här med alla våra brands. Och sen så, nu ska jag inte köra på den här, men annars, om man kör upp alla de här loggorna så blir det ju liksom ett gäng olika loggor. Medans andra kollegor i branschen, de har ett namn på allt som de har. Det kan vara 70 produkter, men det heter samma sak. Sen kan man fundera på hur väl integrerat det är. Men det är lite grann temat på de här, för vad saker och ting heter. Vad är egentligen BizTalk? Vad är de andra bitarna? Så, men det är nog om applikationsplattform. Sen händer det någonting nu. Vad hände? Molnet, tack. Precis, det här hände då. Och för Microsoft så hände det, om man går tillbaks 5 år i tiden, så det var en ganska stor omställning. För att, och lika stor som 1995 när Microsoft upptäckte internet. För ni som var med 95 vet att Microsoft hade ett eget internet innan dess. Men sen en dag så upptäckte man att det faktiskt fanns internet. Och då styrde man om hela utvecklingen till att alla Microsoft-produkter skulle funka med internet. Och nu har det skett precis samma. Under de 5 senaste åren så har man ställt om Microsofts utveckling. Så alla Microsofts produkter som finns i en serverversion ska också finnas i molnet. Vilket är en enorm utmaning om ni tänker er hur komplext det här är med alla produkter rakt igenom och ändra det. Och det är den resan som vi är på. Och då är det så att det är andra krav som ställs när det ska vara i molnet. Här har vi då massivt skalbara, man kan skala ut på tusentals servrar. Man ska kunna ha, är det så att man behöver mer kapacitet eller att en integrationslösning helt plötsligt börjar bli väldigt mycket meddelanden, så ska den här skala upp och ner själv, man ska kunna sätta policy. Så att, det är helt andra krav än när vi byggde bara för serverbaserat. Utöver det så finns det ett antal andra kundkrav som går igenom här, och då är det, ja, det ska bli lättare att utveckla. Man vill ha den här, vi pratar om mål, men under en överskådlig framtid så kommer inte allt åka upp i molnet. Man har sin serverhall, så att man kommer vilja ha de här fördelarna både i molnet och i serverhallen, ens privata mål. Och man vill kunna göra den här bridge hybrid on off prem, alltså man vill kunna göra olika varianter av de två. Så, här igen. Jag har sagt att det är svårt. Den här bilden illustrerar bara egentligen att det här är komplicerade saker. Integration är svårt. Tittar man på exempel hur det kan se ut. Vi har en webbdel, vi har en databas. En applikation här. I mitten så har vi ett antal olika funktioner. Webbtjänster, cachar, det är workflow, identitet, routing. Det är ganska komplext att bygga den här typen av arkitektur. Och tittar man på det här, så är det så att det här är ju ett antal öar. Alltså var del ligger för sig. Och man har olika system för var och en av de här. Man sätter upp servrar för dem. Man kan ha, när man tittar på hur mycket de här ska skala, vad som är konfigurerat, så gör man det separat för varje del i det här. Mycket komplext. Man har management för olika delar. Och man har program och verktyg som ibland överensstämmer mer eller mindre. Och det här är egentligen inte ett Microsoft-problem. Ni kan gå till vilken leverantör som helst så ser det ut så här. Även om man har samma namn på allting så är det ett branschproblem. Och det här är då ett problem som vi tittar på. Den visionen är att försöka lösa det här problemet. Så,
Vad ska vi göra? Jo, vi ska fortsätta och göra ett antal investeringar i BizTalk, eller integrationen. Vi vill ha middleware som funkar i molnet. Vi vill försöka ta bort de här öarna så att vi undviker duplicering i arkitekturen. Det är ganska stor åtagande och det här är ingenting som vi kommer göra i år eller som ni kommer få se färdigt under 2012, utan det här är någonting som vi kommer jobba över flera år. Det är en mångårig strategi. Så frågan då som vi ska försöka besvara är hur vi gör det. Okej, okay, så de här öarna, om vi tittar på den här programmeringsmodellen, det är fint med en slide så här, man får bara gå ihop, så blev det en. Fint va? Sträcker sig över hela. Enkelt, så enkelt var det. PowerPoint är jättebra. Här tittar vi på den här. Ja. Vi kopplar ihop dem så det funkar ihop. Vi har management som sträcker sig över alla de olika delarna. Vi har det här är ju alltså någonting som är skalbart, elastiskt och anpassningsbart. Och här nere så vill vi ju ha det här. Vi vill både ha det i som en publik molntjänst, kan vara hos Microsoft eller hos någon av våra partner, och ni vill ha det här möjligheten att ladda hem och köra i ett eget datacenter. Samma sak både i molnet och på servern. Verkar det bra? Ja. Så lösningen på det här hos Microsoft heter AppFabric. Det är nästa generations middleware från Microsoft. Och då är det så här, om ni ser på den här, då är det både en middleware-plattform för molnet och för serverbaserade applikationer. Kan man säga så här, ett problem med det här, ja, men AppFabric, vad är BizTalk, varför kallar vi det här AppFabric? Vi gör det lite svårt för oss. Från början så hette det BizTalk Services. Sen så har vi bytt namn och nu heter det AppFabric. Som en del av Windows Azure Platform. Så att man kan argumentera över de här begreppsförvirringen kring olika namn. Vad är BizTalk? Vad är det ena och andra? Men ja, det heter AppFabric. Och vi kommer ha, nu vi går lite omvänd ordning, för vi kommer ha en session imorgon där vi berättar om, när vi kommer köra om Azure, lite mer övergripande vad det är och hur man använder det. Men det man kan titta på den här i alla fall då, så finns det ju, när vi jobbar med webbdelen här, så kan du köra det antingen på Windows Server eller Windows Azure. Datadelen, vi har SQL Server, SQL Azure, och nu ifrån och med SQL 2012 så kommer det vara samma kodbas, så de här kommer vara, man utvecklar de här ihop. Och sen så har vi middleware-delen. Applikationer lägger man på det där, molnet, servern. I botten så har vi den här containern som bestämmer i princip var någonstans på infrastrukturen det kommer att hamna. Men det som är lite intressant och det vi kommer ägna oss åt nu under dagen och morgondagen är egentligen det här, det som heter AppFabric Services. Och AppFabric Services innehåller ett antal delar. Den första delen längst till vänster är caching. Det cachingen gör är att man plockar bort belastning från databasen så att man får högre prestanda. Nummer två, det är någonting som heter Service Bus. Och det Service Bus är egentligen, det är, om ni kommer ihåg den här första bilden på BizTalken, så var det tre delar. Service Bus är messaging i BizTalk. Sen har vi Access Control, som är, ja, det här är en jätteviktig del. Och det som är verkligen spännande, jag vet inte, hur många har satt sig in i den här Access Control upp med hand? Ja, några stycken här, ja. Men bara för att nämna några saker som gör det här riktigt, riktigt häftigt. När man ska ha, om ni tänker er ett företag, så har man ett AD, man har koll på sina användare, man har en single sign-on. Och sen går någon ut och köper en molnlösning, det kan vara Project Place eller vad som helst annat. Så ligger den inte i AD, utan den är helt frikopplad. Man har liksom, helt plötsligt så har man två login och så. Med den här så kan man göra single sign-on, använda sitt AD,
ha en del uppe i Azure och en del, alltså koppla ihop det här med det som man redan har, vilket är jättespännande och en helt unik förmåga. Man kan använda LiveID för att autentisera sig, men man kan även använda Facebook, man kan använda Google, så det finns ett antal olika funktioner där. Och en sak också som är väldigt spännande med den här, det är att man kan ta en applikation och lägga på Azure. Och sen så kan man lägga in den i sin domän som man har i serverhallen. Vilket också är en helt sån här, jaha, fan, det där är ju serverhallen, här är min domän, det här är, men du kan koppla, du kan joina en applikation i Azure med domänen. Så att den här är jättespännande. Access control. Sen har vi en bunker där med kugghjulet. Det står integration. Okej. Servicebussen, det var ju meddelanteringen. Det som integration gör, och tillbaka till BizTalk-bilden, det är allt det andra. Det är adapters, det är pipelines, ett gäng olika funktioner som inte här hör till precis meddelandehantering. Och sen så den sista delen då i containern då för att utveckla, när man utvecklar kod, alltså custom code. Och där har vi workflow och vi har web services. Så det här är de olika tjänsterna då som finns i App Fabric. Och så kan ni se här nere då, så är det en bild på en server och en bild på ett moln. Så vi ska både kunna ha det i serverhallen och vi ska kunna köra det i molnet. Till det här så ska vi även ha en utvecklingsmiljö, eller vi har. Vår utvecklingsmiljö, det här är ju Visual Studio. Funkar ihop. Sen kan man, en liten utvikning om utvecklingsmiljö. Azure-plattformen stödjer ju även som andra utvecklingar. Man kan göra Java, man kan utveckla Eclipse. Det finns ett antal saker som man kan lägga på Azure som inte är knutet till här. Men här, just i den här presentationen så är det den som vi pratar om då. Så, skulle även vara lite roadmap i den här och då kommer den. Så, den första delen utav det här, cachingen och access control, den kom i april. Då står det GA på den här, det betyder general availability. Så de här finns framme idag. De är helt supportade. Det här, jag kan verkligen rekommendera er att gå in på azure.com och titta på de här. Det är verkligen spännande. Börja prova. Sen i maj så kom CTP, står på Microsoft språk då, för Community Technology Preview. Så det här är en beta-version, en publik som vi lägger ut så att man kan laborera med. Det är inte den slutliga versionen. Här kom det också då CTPs, alltså Customer Technology, eller Community eller Customer. Det är både för Customer och Community, tror jag. Technology Preview är i alla fall nyckelordet. Det är inte den slutliga produkten. Och den sista biten då, som kanske är väldigt intressant här, så är det kring integrationen. Och då står det 2011, sista halvåret. Den här har inte kommit än. Vi ska prata lite med Paolo om det. I'm talking about this large part about the integration. Paolo is working on this project around the adoption of that. So that is quite interesting. So if you want to know some more, buy him a real cappuccino or something nice. Real Italian coffee. Like an animal. Yeah, you can. So this one is thrown out to. Yeah. So that one is coming. The cage. Yeah. So som ni kan se så är, men summerar de här. Så kan man se så här, så ligger de här. Alltså det pågår ett utvecklingsarbete hela tiden. Och vi var över i Redmond nu för en månad sedan och träffade utvecklingsteamet. Man har lagt enorma resurser på det här och det här går framåt. Det kommer uppdateringar hela tiden. Och som ni kan se, det är ett ganska stort projekt liksom, att bygga alla de här delarna. Och därför så kommer det här kommer att ta tid. Och vår strategi är att vi kommer göra 2-3 produktsläpp på Azure
under året. Och sen så kommer vi göra, när vi har utvecklat det, vi utvecklade först för Acer, så bygger vi det, släpper det där. Sen med 2-3 års cykel så kommer vi plocka ner det här till en serverbaserad miljö. Och det är egentligen så det ser ut. Om man tittar på alla våra enterprise-produkter, om vi tar SQL Server, nu kommer SQL Server 2012, vi tar BizTalk Windows Server, de här kommer med två, alltså 36 månader, det är en sån releasecykel man har på de serverbaserade produkterna. Men i molnet så är man inte beroende av det, då kan man släppa mycket kortare uppdateringar. Sen om ni har valt att köra en del i molnet så är det inte så att man måste inte uppdatera bara för att det kommer något nytt, man kan välja liksom att ligga kvar. Men det ger en otroligt mycket större flexibilitet, och det är också en väldigt bra testbänk för den här serverversionen. För där, när vi gjorde serverutveckling, då satt man och så funderade man på sig, ja, men vad vill vi ha om 3 år, så utvecklar man det och sen så kom den server. Nu så kommer det ett antal saker så utvecklingscykeln blir mycket, mycket kortare. Så frågeställningen då, om man tittar på BizTalk, så är det så att idag har vi BizTalk 2010. Det som kommer hända härnäst är att nu släpper vi SQL Server 2012 under andra halvåret i år. Sen så kommer nästa version av Windows Server. Och går man tillbaks och tittar på egentligen sen 2004 eller 2009-2010, den stora utvecklingen av BizTalk som har gjort att man har fått bättre prestanda, högre tillgänglighet, det är egentligen utvecklingen i den underliggande arkitekturen. Alltså Windows Server, SQL Server blir snabbare, Windows Server blir bättre. Så det ni kan förvänta er nu nästa, om vi säger att det kommer vara en BizTalk 2012-2013, så kommer det vara en uppdatering, en plattformsuppdatering. Där man uppdaterar plattformen, man uppdaterar adaptrar, den typen av funktionalitet. Vi kommer inte se någon väldigt stor nyutveckling, alltså nya funktionaliteter, utan det som finns, det finns, den kommer bli snabbare, den kommer bli bättre, anpassas efter plattformen. Sen, då kan man fråga sig, ja, men när kommer det här då? Nu ser jag här, på den här bilden så är det bara ett moln, idag finns den bara i molnet. När kommer den ner till servern? När gör vi den här tillgänglig då? Och det ligger lite fram i tiden, så att vi, ja, är det, pratar om kanske en 3-5 års cykel där. Det kan komma att ändra sig, för att de, i och med att man utvecklar den här snabbt, det kommer in nya grejer, man sätter dem, så att det är svårt att spå om exakt när det kommer ske. Så när du säger cykel, är det från gamla fabriksserver eller från och med idag? Den här menar du? Nej, jag tänkte bara fabriksserver, den som inte går i molnet. Ja. Jag skulle säga så här, det är en bra fråga. Och, men, ja, den här cykeln, om det är från den gamla AppFabric eller från det här. Jag skulle säga att det här är ju från... jag skulle nog kunna tänka mig att räkna inte med att det här som vi ser här kommer komma serverbaserat inom så 2-3 år från och med nu. Den är inte kopplad till Windows Server AppFabric. Nej. Och det här är också, ja, apropå namn och så, det här med Windows App Fabric, det är lite den här med namn, alltså att vi gick bort oss lite det här med namn, okej, okay, med App Fabric och App Fabric Services och App Fabric Services. Så att, säg utifrån det här. Tittar vi framåt då nu under det här passet, för nu, det här är bara en väldigt hög nivå, vi ska ta den sista kvarten, då ska vi köra en liten Q&A, köra lite frågor och svar. Men vi har ju med oss då, vi har Micke, vi har Johan och vi har Paolo, så vi kommer köra nu under resans gång. Vi kommer ha ett antal pass. Det första passet som kommer här kommer behandla direkt när det här slutet. Det är service pass, access control. Sen kommer Johan gå in på ett pass som hanterar både integrationen, service bus, access control. Sen har vi ett pass där Paolo kör specifikt kring caching. Och sen så har vi ett här då som är både integration service bus då. Så att vi kommer att gå ner i varje av de här boxarna då, på djupet under de här 2 dagarna. Och sen så kommer vi kommer finnas tillgängliga här också om ni har frågor. Och så har vi då ett erbjudande här. Och här är en grej som vi gör tillsammans med Enfo. Micke, kanske du vill kommentera bara. Ni kör ju de här workshopen. Ja, det drivs ju inom Baseline.
och det är egentligen en workshop som är en dag där vi går igenom och hjälper er att identifiera vilket behov ni har. Titta vilken plattform, det behöver inte bara vara Bistock, utan det gäller också att hitta vad är det som passar bäst för er som kund. Och sen så gör vi också en identifiering inom var en av de här plattformarna, vilka delar av dem som ni behöver och hur de ska användas. Det är kort och gott identifiera behovet hos kunderna. Mm. Och där tror jag också att det här är ett, jag vet ju ni har gjort det här åt andra kunder och det är något som är väldigt uppskattat. Och just nu när det är så att vi har Bistalk som fortsätter. Bistalk är bra på vissa saker. Det kommer in ny funktionalitet med App Fabric Services. När ska man använda det ena? När ska man använda det andra? När är det vettigt att ha en kombination av de två? Så att den här tror jag är mer aktuell än någonsin. Så, om jag nu kan få upp mina vänner. Paolo, please come up. Mikael, Johan. So now we will have we have 12 minutes for Q&A. So yes. Så vi just sa att det kommer en Bistalk. Det kommer en Bistalk uppgradering som roadmapen ser ut nu. Då kommer det vara, om du tittar på, alltså, man kan säga så här, när kommer nästa version av Windows Server? Jag vet inte lite jag är efter, utan snarare som så här. Ja. Jag sätter inga namn på saker och ting, men ska vi kalla den för att det skulle vara en Bistalk Server 2010 R2? Det vill säga mer en platform alignment version av den befintliga on-premise-varianten av Bistalk, är på gång en sådan? Ja. Det hade jag ingen aning om. Det var som så här, hur har det slut? Liksom. Tian, nu är det något taket. Nu gör vi ingenting mer med den här. Nej, så det är en nyhet. Och vi har inte, alltså, det här är ju också en sak som inte... Nej, men för det är egentligen så här, det här har diskuterats fram och tillbaka. Och tittar vi på, precis som du säger, att den stora grejen med Bistalk är ju just att fördelarna, det vi har fått liksom framåt då, det är ju beroende av den underliggande plattformen då, att vi har SQL och Windows Server. Och så ser det ut. Det här fortfarande är så att det här kommer att publiceras under tiden. Men det är strategin framåt att uppdatera. Men inte lägga till någon ny funktionalitet utan uppgradera. Se till att det funkar. Se till att det funkar, den nya plattformen. Yes. Det är väl mycket också det att, jag menar, det finns ju en ganska stor användarbas idag. Mm. Och det är ju absolut någonting som man vill fortsätta supportera fullt ut. Även på nya versioner. Ja. Så att det, och lite grann är ju så här, frågeställningen, om vi tittar på det här som jag har sett här, så är det här, alltså, om man går tillbaka till den första bilden så visade vi ju, okej, vi hade ett antal saker som vi ska göra, liksom, vi ska uppdatera, vi har workflow, Windows Workflow Foundation, vi har det här med low latency, vi har ju ett antal saker som kommer att ändras, och kommer vi liksom, ja nu gör vi det här i målet, sen tar vi ner, ja vi skulle kunna kalla den för Bistalk 2015, men någonstans i den här produktcykeln så måste man göra en uppgradering av många teknologier, och då gör man det på Microsoft när man valt att kalla det App Fabric. Mm. Ja, tack, det var bra. I tillägg till det kan man också säga att det finns ju ett strategi att man ska ligga 90 dagar senast efter andra plattformar då, så man har gemensamma releaser av operativsystem och SQL naturligtvis, och det har vi ju levt ett tag när jag satt i Visual Studio 2005, medan alla andra satt i 2008 och vi var lite sura på det. Men nu så, 90 dagar har man sagt. Får se om det också håller för nästa version. Och det man kan säga då när det gäller Windows Server, där har vi inte sagt någonting heller. För den är ju så här att Windows Server hänger ihop med Windows 8. Och när det gäller Windows 8 så det är ju sån här, om vi säger, det är inte en produkt som man går ut och ger en roadmap och säger att nu kommer Windows 8, utan det är så fort det sägs någonting, det är väldigt styrt. Så att, skulle vi säga då att ja, men Windows Server kommer här, och då kommer Bistalk där, så då kan man liksom gå baklänges och säga att då kommer Windows 8. Så att det är egentligen avhängigt, därför kan vi inte säga så här exakt när det sker, men det kommer komma en ny Windows Server. SQL-servern vet vi att den är på väg nu då. Ja. Ja. Det skulle väl då i teorin kunna tänka sig att lägga kodbasen likadant, att det skulle kunna ha ett läge där vi kan ha SQL Azure som provider och messagebox för Bistalk. Så att vi så att säga köper den tjänsten på Azure, i SQL Azure, och sen så kör vi de andra grejerna kanske on-premise i det. Mm. Finns det någonting som rent tekniskt hindrar det, kan inte jag se mer än att... Ingen DTC i molnet. Va?
Det finns ingen, det finns ingen DTC i molnet i dagsläget i alla fall. Så det förhindrar ju, med dagens arkitektur på BizTalk så förhindras det. Mm. Sen finns ju latency-frågan och allt det där i det samtidigt då, men det är väl den största som jag ser som talar emot det. Ja. Vad gör ni för arbete för att snabba upp framtagningen av integrationen? Det är ju omständigt att ta fram en integration. Det tar tid, det tar veckor. Mm. Ingen integration är så lätt som de är på exempelintegration. Utan det är alltid några för att säkerställa det. Och de flesta som är beställare, de blir ju rätt frustrerade av det. Att ah, men nu tar vi den här superheta plattformen, det tar fortfarande flera veckor att integrera det system. Maybe we should address Paolo on that question. If you, yeah. Yeah, so the question... rephrase the Yeah, we should rephrase it. Or in Italian. Can we have it in Italian? No, so, yeah. What do you do to rapidify, to speed up the development of integrations in this talk? Today it takes 2 or 3 or 4 weeks to develop an integration with all bells and whistles that are needed. And everyone who orders, who wants an integration, wants to reduce this time. Is anything done on that part? So, when you say that it's necessary to spend 3 or 4 weeks, do you mean to teach new developers that are new to BizTalk or what? No, from developers to develop a solution for BizTalk to integrate two applications. Mm-hmm. It often takes a lot of time. Well, I can tell you that, let me say that, first of all, it depends on the solution you are integrating, of course, because there are many customers using BizTalk Server to integrate line of business applications. And I have to admit that sometimes it's not easy to find instructions to integrate a specific line of business applications like, I don't know, Siebel, or maybe you could find a lot of details and blogs on how to integrate SAP, but not every time it's not always easy, okay, to find instructions, let's say so. But there are some specific scenarios that I think are very well documented, I think. So you can find, after 6-7 years actually that BizTalk is out there, I think that you can find a lot of details. There are also some specific books that are targeting specific scenarios, and I, for example, for what regards myself, I always try to listen to our customers and understand what were their pain points and remove them, you know. So I think the best way to accelerate the development of a BizTalk application, it's to have a good understanding of the right sources where you can get documentation. And this is for example, I strongly suggest you to look at the blog of MVPs like Michael, like Richard Serotter, I would say also mine blog and so forth, because you can find a lot of good details. Sometimes, you know, when you get stuck and you have a problem that you are trying to solve, that's the right way to go. So virtually what you say is search the internet. No, wait a second. There is also another good, so for example, in the last few years, my team produced a lot of documentation. For example, we produced the Microsoft, the BizTalk Server, performance optimization guide, so you can find a lot of details there. Okay, we also produce the Microsoft BizTalk Server operations guide, so when you need to understand what you need to achieve in order to maintain or to deploy or to monitor an application, you can refer to those documents. Okay, regarding the solution development, I can tell you that in the last 3 years, I always find, every time I visit the customer, I found something new. There are some reusable patterns that we try to document in the documentation. You can find a lot of over there. But of course, we cannot document
whatever you have in your mind, you know, of course. No, that's of course. But you're referring to like tooling, right? Like we spend a lot of time through mappings and deployment. And, which version are you on this talk? If we want to reuse, like some parts are the same in many integrations, it's virtually copy-paste. If you don't want to write your own C-sharp code or components, that's what I'm looking for, is something like if you could build like templates or you can inherit to speed up the development. Often, like in our business, we like to try stuff out. We like to think to try. Is this something we want to do? And we don't want to spend a month developing a test integration. Okay, it works, but the business idea didn't work. Hmm? What version are you on? Could we do just like this? We take that. We have a few more questions. We have two more minutes. So we have. This tiny report, right? So two things. Well, the first thing is that just to kind of do some advertising, we can help you with that by giving you a fixed price on integrations. So that's number one. And the second part is that oftentimes it's not the development that kind of spans out. Most of the times when you can do a proof of concept or anything like that, it's understanding the different systems that you integrate with that takes time. When you do that, when you understand the systems, the actual integration cost or time is usually quite small. Okay. Yeah. Har du något bort med? Nej. Om jag får rätt så är all utveckling i integrationsfunktionalitet kommer i molnet. Om jag nu är en kund som funderar på en integrationslösning, så har jag inte valt, men av någon anledning inte vill vara i molnet. Vad är det som jag ska göra med? Ja, om du tittar på det, om du jämför, du kan jämföra Bistalk mot det som finns på marknaden idag, så kan vi säga så här, okej, det här är det som finns, vilket är ganska väl dokumenterat då, det är världens mest sålda integrationsplattform. Och den kommer också utvecklas med de generationer, alltså när vi går upp om du tittar på nästa generation. Det är egentligen så här, du måste ställa frågan så här, vad är det du behöver ha? Vad vill du, liksom, vilken funktionalitet vill du ha? Det kommer att ske en uppgradering av produkten som vi ser, precis som med alla andra produkter, så över ett antal år så kommer den här uppgraderas. Så att om du tänker dig kanske 4, 5, 6 år, så kommer det vara en major upgrade av det som vi har idag. Innan du kommer dit så kommer det vara en uppgradering som uppgraderar plattformen till den senaste Microsoft-plattformen. Så att det är väldigt få, om du tittar på roadmap så är väldigt långt fram. Vad kommer det hända om 5 år? Om det uppgraderar, den här kommer supportas i 10-15 år. Så att över en lång tid så är det. Du kan se vad du har, du kan räkna med att prestanda kommer förbättras, du kommer få nya funktioner. Utan det är ju helt beroende på, liksom, när du jämför integrationsplattformar. Vad kan du få med Microsoft och vad är alternativen? Så att, jag vet inte om det är liksom svar på frågan, men inte direkt, men det var en del. Om svaret skulle vara så här, om jag hade sagt så här att ja, det kommer en ny Bistalk 2015. Så att det kommer alltid, så mjukvara, det kommer alltid nya grejer. Om vi hade sagt så här, ja men bra, det kommer Bistalk 2015. Den heter inte AppFabric, utan den kommer heta Bistalk 2015. Den kommer se lite annorlunda ut än den som vi har idag. Skulle du då tänka att, ja men det är bra? Det är ju meningen att lägga nya funktionerna ut i molnet. Och det passar olika på molnen. Det är väl klart att jag som kund vill veta, innan kan det inte vilken bransch jag är i, om det är viktigt för mig att ha space och dator-teknologi eller vara tidigt ute för att jag kan göra min affär. Jag vill veta om det är säkert kort för mig, så att jag får veta att jag kan få tillgång till den teknologin. Eller så vet jag att jag inte får den. Just det. Nej, men... Nej, men jag köper det. Och jag köper ditt resonemang. Man behöver liksom ta den här funderingen. Vad är det? För att om du ska tänka dig så här då, är det några utav de funktioner som finns i Bistalk idag, om du känner att nej, men det här, jag kan inte liksom förlika mig med det som finns här idag, och du kan hitta liksom någon annan plattform som erbjuder det idag, som är så här, men här, de här sakerna måste jag ha nu, men då är det naturligtvis så att då ska man välja det. Men det här med att vi satsar på molnet, det är inte så att vi inte prioriterar att lägga den nya produkten
alltså köra en serverbaserad eller den här, förutom det är någonting som kommer. Men om det här hade varit, om man har gått tillbaka i tid innan vi hade möjligheten, för det är verkligen en möjlighet att köra upp det här på Azure, testa det, köra allting, så att man, det är en annat sätt att utveckla på. Annars hade det varit, då hade det här teamet gått igång, man hade hållit på med nästa generation, man hade, du hade inte sett att de här grejerna kom, det här med public CTP, att det kommer upp massa grejer folk kan testa. Så egentligen så ändrar det, ja, det ändrar egentligen hela tänket hur man utvecklar en ny produkt och en ny generation då. Och det här som står, den här bunken som det står integration på i den här, den är många av de komponenter som idag finns i den här första bilden jag visade. Så var det ju Bistock, det var messaging, process och sen så allt runt omkring. Det är ju de bitarna som kommer att liksom flyttas upp dit. Så det är inte så att allting kommer förändras. Däremot så kommer vissa vitala delar att förändras när generationen som kommer 2014-15, när den kommer, så kommer den kommer inte se ut som den som finns idag. Så att, ja. Jag tror att vi måste börja runda av. Ja. Tack så mycket, Marcus. Ja, tackar. Tackar så mycket. Så står jag med bankerna här på vägen ut, de som är intresserade av kvar här. Och nästa sektion kör vi om 10 minuter då. Mm. Mm.